Tjena allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video. Video nummer 2 för den här veckan är Kevs back, eller? Reload Ranked har kommit och vi ska ju köta upp till Unreal på det. Och så vill ni se den nu så vill jag att ni tummar upp direkt. Dra en skön kommentar och kommentera vad ni är för rank när ni ser den här videon. Nu är det ju kalas här, jag gillar inte den här. Vad hoppar vi? Tilted. Nej, ska vi hoppa tilted? Ärligt, alltså vi får ju inte dö samtidigt. Första matchen måste vara fet. Det är därför vi landar tiltet. Okej, men det är... alltså alla landar till. Okej. Vi får inte dö samtidigt. Var landar du? Jag landar här. Snälla, säg att jag kan komma upp. Kom. Nej. Fan. Och det är en ybenubb. Nej. Nej. Wow. Wow. Dö! Dö! Jag är död. Dö nu. Jag är död. Ja. Fan, det laggar lite. 40 ping. 40 ping, YouTube! Twitch! Och jag sniper. Okej. Kom hit nu då! Jag landar på mig så får du shotgun. Det ligger shotgun under mig, okej? Okay? Kommer. Woo! Första killen! Let's nice. Go! De pushar ju dig! Jag springer! Woo! Jag tror du att du kommer upp och döda Kevsta, eller? Nej. Upp! Tack. Dö! Okej, det luktar. Det luktar. Nej, alltså okay. Jag behöver sticka härifrån. Vi får inte dö nu. Nu får du sluta dö. Nu, hoppa utanför. Någonstans såg vi ju en hopp i en lama ju. Ja, men den är tagen nu. Jag hoppar iväg. De är jättelöka. Jag chillar nu. Ja, jag hoppar iväg. Ja, det är jag som får carrya Lucke som vanligt. Okej, jag förstår. Lucke säljer direkt. Jag vill hoppa tilted. Första matchen, du vet, nu möter vi inga noobs. Jag är död, Lucke. Ja, men jag lever. Jag är död, den jävla combo är död. Okej. Fan också, så nu du vet... Modet kom för typ en kvart sen, så nu är det ju alla typer av skills. Så nu möter vi ju massa lökor med, så att det kommer nog bli rätt löket alltså. Vad tror ni YouTube, ni som spelar, ni som tittar? Woo! Jag flyger hit alltså. Nu ska vi vinna första matchen, det är bara 20 pers kvar alltså. Så bara hittar vi lite, alltså loot, nu så är vi golden. Behöver du minnes? Nej, kom till mig nu, Lucke. Ja, jag kommer. Tycker ni bara att Freygod, alltså det finns ingen... Det finns ingen liksom möjlighet i världen att någon match i Fortnite skulle gå bättre med att ha Freygod i laget. Jo! Mentaliteten! Nej, vad fan säger man? När man har en person som höjer upp. Vad säger man? Det höjer moralen i laget. Moralhöjande. Ja. Hon är moralhöjande och hon kan komma med HP. Hon kan vara vår packåsna. Hon kan vara på packåsen, tjejmen. Ja! Har du internetkabel, ja? Jag måste ha bättre vapen, kom. Bam, bam, bam! Nu ska vi se. Dum! Mot Freygod, menar du? Vad, Julian? Det är dags att spela med Julian igen. Vi får se om vi får lite goa views på YouTube igen, så kan vi börja köta lite i YouTube igen. Här är Sköld, jag tar typ med mig den alltså. Ja, gör det. Jag har 6 minus 3 byggs. Yeah, Packers, man. Varför spelar du inte med Kebbe? Jag och Kebbe, vi kör inte så mycket längre. Kebbe gör sin grej, jag gör min grej. Kebbe gör sina videos, jag spelar inte in så mycket videos. Däremot så kommer det komma en ny kanal när jag har lite tid över, Kebster vänner. Då ska ni få se mig och Freygod, tjejmen, om hon inte bangar nu. Jag är ju jättetaggad på att spela in vissa spel med Freygod och Emily och Viggan och... Alltså jag tror att de där videorna kommer kunna bli next level alltså. Jag tror att den kanalen kommer ha möjlighet att bli störst. Störst i Sverige. Om vi bara kör det jag tänkt mig och blandat och... Jag tror det kan bli för jävla roligt alltså. Det kommer en duo, Ja. På mig. Ja, jag kommer ut, vänta. Lugn. 30. Han är bakom ett träd. Vänta. Skjuta!
30. Ja, height, height, height. Försök hoppa hit. Jag ser inte han ens. Jag kan inte skjuta han. 100. Ja. Jag healar. Han, jag dör direkt. Okej? Ja. 10 sekunder. Han sitter och healar. Han är låg. Jag kommer breaka. Vi kör rank reload, ja. 5 sekunder. Bygg ovanför dig. Bygg huvudet. 2 sekunder. Ja. Jag flyger iväg. Död. Nice. Jag landar på vapenen. Snyggt. Försök hålla det levande. Snyggt där, Lucke. De var inte helt superdåliga, alltså. Vänta, jag kommer, Lucke. Jag måste bara vapen så jag inte dör. Jag kommer hoppa på dig. Ja, lugn. Vi måste få dö på sista, men egentligen. Han landar på dig nu. Nej, han är fullboxad. Ja, men han landar på dig. Killen, ge mig ett bättre vapen nu då, snälla. Tack. Ja, jag kommer nu. Jag har ingen match kvar. Nej, det är 2 på dig. 29, 59. Kan du hoppa iväg? Ja, jagar dig. Lugn, han hoppar ner. Jag vet inte vart jag är. Han vet vad jag är. Ja, jag hoppar iväg. Så. Lugn, Lucke. Jag chillar. Jag tar en feting. Fan vad löka folk är nu när det inte är, alltså när liksom alla spelar. Jag missar skottet, lugn. Vi måste få dö på de jävlarna. Ja. Jag kommer snart, jag ska se om jag hittar något bättre vapen. Ja, det här är första matchen nu på 2 dagar och det ska vara så här yberlökigt, det gillar jag inte. Varför ska jag behöva löka så här mycket? Nej. Jag ser honom, Lund. Han är 1 HP. Ja, jag ser inte han där. Jag dödade en. Jag blir nerbreakad. Har du dödat han? Han är inne på mig. Han ser mig. Ja, jag kommer. Jag har ett till lag på mig. 33, 66. Crackad. Jag måste ladda. Nej, nu spanar de in igen. Död. Jag landar på han. Jag skjuter han. 27! Nej! Den andra skjuter på mig. Kan du hoppa dit? På något sätt. Ja, jag kan försöka. Jag vet inte var han satt. Snubben som sköt mig. Jag healar. Han träffar 27 vit där borta. Det finns medkit ovanför dig. Nu kommer de flyga bort till han. Nu är de 2 igen. Jag har ingenting. Det är en som hoppade ner där i vattnet. Så att de är ju du och en. Här är sköld. Jag måste ha skölden. Fan vad lökigt det är nu allihopa. När det är helt vanliga ranker. Jesus Christ, man. Shit vad lök alla är nu det första. Min cypher var vanlig. Ja, jag vet. De har lagt till cypher. De kan vara bakom oss nu, Lucke. Kom hit, får du sköld. Kom hit, fort, spring hit. Lucke, hit. Ja, jag ser den. Jag ser den. Sitter han i busken, eller? Ja. Inne i busken, eller bredvid. Ja, jag ser inte han än. Jag ska se om jag kan snipa han när jag ser han. All right, YouTube. Första matchen, ranked reload. Nej, jag missar han. Ja. Kom här så finns det lite mobility. Kom. Jag behöver farma mats igen allihopa. Helvete vad lökigt det var. Jag träffade båda jättemycket. Jag hatar vanliga AR. Jag vill ha den här bra, du vet. Hammer typ alltså. Ja, den har jag. Och den har vi sett om jag hittar en till. Kom nu, Lucke. Vi har bara 4 kills, Lucke. Vad sprungit typ. Men dock är det bara 8, alltså fixa maxmats nu. Och någonting att hoppa med så vi kan ta height. Ja, jag har grappled. Bra. Jag har ingenting här. Vinner vi första matchen nu eller? Spelar den första matchen någon roll? Nej, jag vet inte, men det är nice till YouTube i alla fall. Ja, nu. Det är nice till YouTube. Vi har bara 4 kills av YouTube, så den här första matchen var inte jävla fet. Jag flyger i luften. Jag har massa sniperskott. De tar flygan där. Vi kan ta den, Lucke. Ta den jämte. Skit i han. Ja, det är inte värt att dö än. Ja, precis.
Har du HP där eller? 4 splash. Ja. Jag lägger dem. Ja, lägg 2 i alla fall. Spara om du kan, om du är med. Här kan du köpa HP, ja. Tänk på matchen då. Jag har inte så mycket än alltså. Jag har. Vill vi inte till? Nej, nu är reloads. Nu är det slut. Okej, allihopa. Det är 6 pers kvar. Första reload-gamet. 80. Ja, jag är här. Kan du snipa han här? Ja, vänta. Nej, men så backar han! Vänta, lugn. Han backade med... Lugn nu då. Backa nu! Nej, han står där uppe. Men snälla, skjut han! Fan, vad svårt det är när de springer fram och tillbaka, yeah. Bakom oss, bakom oss. Ja, jag vet. Här nere. Skjut! Okej. Okay. Skjut, så kan jag skjuta in. Ja, han hoppar iväg. Kom med. Han är på oss. Nu är min sköld slut. Han är på berget. Jag vet. Han är på honom. Jag tar han upp. Var är han? Här. Jävla sopa. Så ja. Nu kommer jag nog dö. Har du sköld? Ja, minis. Så ja. Vi kör trios. Nej, det är till YouTube nu. Det är till YouTube nu. Man kan inte komma när man bara känner att något är kul. När man har frågat efter spel flera månader, Liam. Det är du och nu till YouTube. Det får bli trios och sånt när det blir lökare. I högre ranken. Tack mig nu. De kommer nog jaga. Ja, jag behöver heala alltså. Nu kommer de här. Har du minis eller ej? Det finns 3 minis här. Kan du bygga? Vad vill minis där? Det är vi mot en duo och en solo. Jag har 6 hoppisar så vi vill försöka ta height. Har du någon vit heal? Nej, det är dåligt nu. Okej, lyssna nu. Nu väntar vi i zonen och sen flyger vi. Någon var bakom oss. Där uppe. Ja, jag ser. Ja, det är solon. Skit, han uppe. Okej. Han är crackad här. Skit, han uppe. Okej. Ja. Nu är de 2 close. Kan du spraya han framför? Där. Han har sniper, men lyssna nu. Om du blir in nu så flyger vi in. Kom till mig. Kom till mig. Är du med? Får vi in? Nej, vi får inte in. Okej. Alltså, jag har 6 stycken. Ska jag flyga upp och bara bygga upp height? Ja, om du vill. Okej, stå inte nära mig här. Bygg upp mig så de inte skjuter ner då. Bygg lite hårdare så bara stannar jag height. Det fanns inte sens. Nej, det är skåd. Det kunde jag sagt med förresten. Det var ändå bra play, eller? Ja, 200 gick ju. Okej, allihopa, första matchen. Jag måste typ ner dit och köpa HP. Oskar, alltså. Vad skriver du för skit nu? Hur tror du att du pratar? Ja, men jag tror att det är bra, men nu är det ju nytt. Nu, vänta. Oh, ser du han? Åh, hoppa! Ja, vänta, står du håll! Nej, ja! Men... Skjut! Ja, jag är jättelåg. Mm. Spraya så att inte tar sin bolare. Där! Han healar sin bolare! Han healar, nej! Ja, jag vet. Vi måste ner dit och köpa healing. Ja, hoppa du då. Eller kan du springa? Jag kan nog snipa killen där. Kunde du köpa? Ja, nice. Jag har bara HP. Jag har medkit till dig. Ja. Så, täck mig.
De är jättelåga. Fan att vi inte fick en på han. Fan, jag sköt han svinbra. De är uppe där framför dig nu. Uppe på berget precis framför dig. Jag vet. Det är solon. Ja, hoppar du in. Du med det va? Jag vet inte. Ja, du poppar det i alla fall. Ja. Jag har 290 builds kvar. Ja. Nej, jag blir träffad. Jag är till med, jag har till med. Ja. Kan du bygga så det drar jag heal. Död. Nice. Död. Nice. Så ja, snyggt. Nice där. Första matchen, första vinsten. Let's go allihopa. Helvete vad de dog där. Min snipe där i slutet. Smack YouTube. Nu ska vi se. Okej, då ska vi se. Blir vi brons eller? För det har inte funnits för. Vi borde bli brons tror jag. Jag tror vi blir brons. Silver 1 när vi har. Brons 2! 89% YouTube. Till YouTube så kommentera vad ni tycker allihopa. Det var nice.